Tjena, tjena. Då har vi kommit tillbaks till samma scen som du var när vi började utbildningen tillsammans. Du har ju antagligen utvecklats något oerhört som person då. Du har ju fått verktyg för att du ska kunna arbeta med dina inre processer. Alltså att du själv kan ta ansvar för vilka tankar du har, vilka känslor du har och hur du kan arbeta för att få det beteendet som du vill ha för att du ska kunna må bättre och fungera bättre i din vardag. Grymt jobbat med det, verkligen. Klappa dig själv på axeln. För det är inte det enklaste att faktiskt ta tag i de inre processerna. Så därför kan du vara lite extra stolt över det. Det är också viktigt att du nu stannar upp och funderar kring din inställning i vardagen. Jag har pratat om det tidigare i den här utbildningen, att det är viktigt att man är närvarande och vet vad som sker i de inre processerna. Det kan också vara bra, eftersom du har jobbat med att sätta attraktiva och mätbara mål med hjälp av maktmodellen, att du stannar upp och funderar kring vilken typ av mål är det som du sätter. Vi har också varit inne på det här med att vilja prestera och hur det kan kopplas till prestationsinriktat självförtroende och självkänsla framförallt. Varför jag tar upp det här är att det kan vara bra att fundera kring om du hela tiden drivs av att prestera. Då kan det vara bra att ta ett steg tillbaks och fundera kring egentligen vad som sker i den inre processen. Och då också lyssna på vad din kropp försöker skicka för några signaler till dig. Så att du är närvarande kring hur din kropp kommunicerar med dig. Det kan ju vara väldigt lockande om du har börjat träna någonting nytt. Att lägga ner väldigt mycket tid på det. Och det är bra. Vi behöver ju träna för att utvecklas och bli bättre. Det är ju inkluderat i hur man kan jobba med det här med att ha ett dynamiskt mindset. Men i den här processen så är det också viktigt att tänka på att man tränar på rätt sätt. Börjar du med fysisk träning exempelvis så kan det ju finnas en risk om du tränar alldeles för mycket utan att lyssna på vad din kropp försöker berätta för dig. Exempelvis så kanske du ignorerar signaler av smärta som kommer från något område och tänker, jag kör på. Lyssna på vad din kropp försöker säga till dig, för att det är viktiga signaler. Är det så att du börjar få, om du är ute och springer och att du börjar få ont i dina knän, ja, då kanske du ska ta det lite lugnare tag tills kroppen säger till dig, nu kan du köra igen. Och varför inte ta den stunden till att passa på att byta träningsform då kanske? En lugn promenad kanske är bättre då. Eller att köra styrketräning. Eller kanske yoga. Så att lyssna på vad din kropp försöker säga dig. Sen kanske inte det alltid är det lättaste att tolka vad kroppen säger dig heller. Så det kan man behöva öva på. Så det är en ganska viktig del. Din kropp kan faktiskt vara en viktig del i hur du coachar dig själv. Och där måste du stanna upp och faktiskt lyssna på vad din kropp försöker säga till dig. Och egentligen så är det mitt absolut viktigaste tips och råd här idag. Lyssna mer på vad din kropp försöker säga till dig än vad jag säger till dig. Och egentligen så är det så i hela utbildningen igenom att jag vill att du funderar kring dina egna inre processer hela vägen för att se vad som händer med dig. Det är bra att få in massa teori och testa som du har fått göra i den här utbildningen. För att när du testar, då kommer du fram till vad som fungerar för dig och dina inre processer. Och för att kunna jobba med att hitta optimal hälsa för dig, då är det viktigt att du hela tiden har det här en nybörjares mindset att faktiskt vilja lära sig nytt och att ta hjälp av dina egna signaler som du får från din kropp. Jag vet exempelvis att jag har behövt bli mycket duktigare på att lyssna på vad min kropp försöker berätta för mig, och det är inte alltid enkelt. Jag har varit vegetarian sedan 2011.
Och förra året så började jag märka att jag började få eksem och utslag som blev värre och värre här i min panna. Och jag trodde att det var stressrelaterat. Men då såg jag en youtuber som pratade om att man kanske behöver få mer protein från djur, animalisk protein. Och då bestämde jag mig för att prova det. Och när jag gjorde det så märkte jag att eksemet försvann. Jag hade alltså någon slags brist, näringsbrist i kroppen som gjorde att det här uppstod hos mig. Och nu menar jag inte att du ska ändra på din kost bara för att jag säger så här. Utan det är ju viktigt att hitta rätt balans då. Jag hade lyssnat väldigt mycket på alla positiva effekter som skulle uppstå när jag bytte till en vegansk eller vegetarisk kost. Och jag hade säkert kunnat fortsätta med det om jag blev duktig på att se till att jag fick all näring, alla näringsämnen och vitaminer som kroppen behövde. Men nu lyckades inte jag med det. Och då var kroppen duktig på att försöka visa mig att men det här är det någonting som inte riktigt stämmer. Och det tog ett bra tag för mig att lista ut vad det var. Men när jag väl gjorde det, ja, då mådde jag oerhört mycket bättre i hela kroppen. Jag kände att jag fick mer energi. Men jag kastade inte bort med det som jag lärde mig på att vara vegetarian och lite vegan. Utan där lärde jag mig att jag fick ju väldigt många nyttiga näringsämnen ifrån växtriket. Och det är ju någonting som jag kommer säkerställa att jag fortfarande får. Så det är väl det här att hitta rätt balans helt enkelt. Se till att jag äter så nyttiga näringsämnen, så nyttiga livsmedel som möjligt. Så lite processerad mat som möjligt. Och när jag gör det, ja, då visar ju kroppen tydligt att nu gör du rätt. Så en del i självcoachningen här nu. Fundera kring vad du har i dina inre processer. Hur påverkar det dig i vardagen? Vad gör du? Har du för något beteende i vardagen som kanske påverkar dina inre processer? Okej, vi har nu kommit fram till momentet där du ska få jobba med självcoachning. Ta fram någonting att skriva på och skriv ner dina inre processer gällande hur du jobbar i din vardag för att hitta en balans i dina prestationer och i din vardag. Och när du har gjort det så kan du också skriva ner hur mår du just nu. Skriv också då ner hur du mår i skillnad till förhållanden innan du började utbildningen och när du blev färdig med den. Skriv också vad du kan göra för att må ännu bättre och prestera ännu bättre. Bra jobbat! Men hur fortsätter du att jobba med dina inre processer? Hur fortsätter du att ta kontroll över din utveckling? Tänker du på detta och fortsätter med den här nybörjarens mindset att hela tiden vilja lära dig mer, ja, då tar du kontrollen över din utveckling. Och är det så att du vill fråga mig någonting eller om du vill bli coachad av mig så är du jättevälkommen att mejla till mig. Du kommer också kunna ta del av fördjupningskurser på min YouTube-kanal. Tack för att du har tränat och lagt ner all tid som du har gjort på den här utbildningen. Och jag önskar dig en fortsatt fin dag. Ha det så bra. Tja tja.